Det här med, håller jag på med. Vi har gjort 6 stycken sådana här. Det sjätte. Vi har lagt 2,400,000 coins på detta. First class ikon eller moments. Jag tror inte att det går att se om det är moments förrän till slutet. Snälla, snälla, yay, snälla. Vänta, ska vi göra en roulette? Känn forward, känn forward. Yes! Hallupa. Kom in, vad är... Ikonpaketen, vad är de? Det har blivit likat och jättemånga pratat om det. Att det ska komma ett Prime Moments / Prime Ikonpack. Som ni... Jag är nere på 600k. Igår så bara panikinvesterade jag på en massa spelare. Jag sa i någon video att jag kommer inte köpa Eusebio, jag kommer inte köpa Pelé, utan jag kommer lägga mina 2,7 miljoner på packs. Jag vill inte spela det spelet mer. Jag vill bara kunna alltså göra någon stor video där jag bara öppnar massa packs. Men finns mitt hjärta står här har vi det. Åh, det är det är 21 dagar. Det är 21 dagar. Få en förstklassikon, näst högst eller ögonblicksikon. Okej, okay, 86 med 50 kemi, det är bra. Timo Season, Timo Week, ögonblick, det gör ingenting. 88. Det är helt lugnt. Det är lite bättre, det är lite dyrare än bättre vad den vanliga Prime-ikon SPC:n var. Men frågan är, kolla här, jag är ner för 600k som ni såg. Jag har massa på transferlistan. Frågan är nu, kommer denna att vara bättre än förra Prime-ikon? För jag fick typ, jag tror att jag öppnade typ 10 stycken sådana av de förra Prime-ikon-packsen. Och jag tror att jag fick Drogba som bäst. Och Drogba går för bara typ 300k. Jag vet inte hur många gör, kollar vi 90. Jesus, det här kommer vara, det här, jag kommer kanske lägga hela min klubb. Det är det jag siktar på i alla fall, lägga hela min klubb på dessa. Jag vet inte hur många jag i verkligheten kommer kunna få. Men jag hoppas att det blir, oh Jesus, jag hoppas att det blir väldigt många. Där har vi den, okej. Okay. 88 betyg, 40 kemi. Jag kommer spamma dessa. Allihopa nu, om ni vill se att jag gör en stream där jag bara rensar hela min klubb och lägger det på detta, då får ni gärna kommentera och likea den här videon. Kan vi få 1500 likes så kommer jag göra en fet stream med dessa. Kanske måndag, kanske till och med imorgon, vi vill se. Det beror på, så fort vi får 1500 likes så kommer jag annonsa när streamen kommer. Okej, okay, igen, vi har betyget, bara 50 kemi. 50 kemi, det är en del. Okej, okay, här har vi 37. Oh Jesus, det var lättare än jag trodde. Där har vi det, perfekt. Vi har vår första paket. Vi spelar in, allting verkar vara bra. Jesus, ikonuppgradering. Det står inte, det borde vara någon sån slash med typ en moment-flagga på. Men förstklassikon eller ögonblicksikon. Hur många tror att jag kommer få en ögonblicksikon? Det känns som att jag bara kommer få prime icons. Vi får se, jag har 31 paket. Så jag vet inte om jag kommer kunna nå dem. Samtidigt vet jag inte hur många vi ska göra idag heller. Ja, jag måste öppna typ 2 paket till. I så fall värmer vi upp lite. Jag vet inte hur bra det är värmer upp inför dessa. Det är på en lördag, packlagen börjar vara ganska hög. Jag menar EA, det är juli, det är slutet av juli. Om de har valt att bara ta oss igen, att ge oss dålig packlag från dessa, vad är poängen? Vad är poängen? Alltså, ni kommer förlora spelare. Jag kommer garantera att ni förlorar spelare på det. Det hade skadat 0 spelare om man bara kunde få någon bra Prime-ikon. Säg att vi har typ 3 stycken idag. Jag vill först och främst ha en brasilianare. Och sen, resten bryr mig inte jättemycket om. Bara det blir en Del Piero och en brasilianare så är jag nöjd. Vad får vi första? Inte enda. Men jag vet inte hur många vi gör då. Det är jätte... Alltså, vi måste se här. Kan det vara bra packlack? Snälla EA. First class ikon eller moments. Jag tror inte att det går att se om det är moments förrän slutet. Vad moments? Det är moments, okej. Okay. Det är Larsson. Jag menar, är det nice? Jag menar, han har riktigt bra stats. Henke Larsson, moments. Han är utan tvekan en uppgradering. Oh, 200k. Det är bra för första skulle jag säga. Alltså, jag menar, hur... Jag kan tänka mig att typ 5... moments-ikoner är över liksom typ 1 miljon. Henke Larsson är första, kommentera vad ni tycker om det. Jag har lite spel på transferlistan som måste vi skicka ner. Det ska bli spännande att se hur mycket dessa går för. Jag kan tänka mig typ 400k. Något i den stilen i alla fall. Jag hatar sånt där. IE, kan ni fixa det till FIFA 21? Problemet är att IE släppte inte någon SPC för att kunna få
typ 82, eller åtminstone 80 till typ 85. För jag har inte jättemånga sådana spelare. Jag har massor spelare över 87, men inte under 85. Vilket är lite problemet, för då kommer det vara väldigt stort gap. Jag tror att jättemånga bra, alltså bra ikoner är värda jättelite. Så jag tror inte att det spelar jättestor roll om du får någon som är värd typ 500k. För jag menar, de är ändå alltså riktigt bra. För typ alla metaspelare så är värda jättelite nu. Men vi har 88 rated, lag är klar nu. Där har vi den andra laget. Vi har en till direkt, det här är så... Åh, det kommer vara så lätt att bara lägga allting på detta. Vi går ut från FIFA, går in igen. Det här är jag vill bara ha något sinnessjukt. Jag kommer låta galen, men jag skulle typ vilja ha någon bait. Alltså typ ge mig någon nederländsk ikon center forward. Jag hade helt ärligt tagit det. Alltså det hade inte varit jättemycket för mig. Vem är det som... Det här är verkligen enda gången då jag alltså frågar efter riktigt bra packlag. Jag har fått dålig packlag. Jag inser nu många ikonpacks jag öppnade detta året. Vad är det bästa jag fått? En Drogba. Nej, Butragueno, baby. På mitt andra konto, inte ens på detta kontot. Butragueno som gick för typ 1 miljon. Det är det allra bästa jag fått. Jag har inte fått någonting över det. Sen jag öppnade kanske 15-20 stycken ikonpacks. Jag vet inte, men kom igen nu. Andra, eller typ 306 om man ska räkna totalt. Snälla, snälla, yay, snälla. Vänta, ska vi göra en roulette? Vi gör en roulette. Jag såg inte. Vi gör en roulette. Jag hoppas att det är någon moments. Inte en prime, men vi gör en roulette i alla fall. Skip. Han är borta. Okej. Okay. Okej, ikoner. Jaha, det var ingen duplicate. Så det är bra. Jag hade inte tagit någon Wales, tack. Tack. Det var väldigt snällt. Ukraina finns det. Åh, bra. Tack. Tjeckien, bra. Tack. Det kan inte vara Sverige. Eller jo, det kan det typ vara. Åh, tack. Tänk på prime moments och prime. Ja, Skottland. Det har varit så nice on Dalglish. Det var det inte dock. De förra ikonpacksen, de var ganska kända för att bara ge typ topp 9 länderna. Men dessa fick ändå Sverige från första. Så det kan ändå vara en del. Åh, om det är Nigeria, jag kommer hoppa. Ja, tack. Åh, kan det vara Frankrike? Ska jag bara. Jag tror att jag har en keen i klubben. Ja, det är bra. Liberia, Weya finns inte längre. Kroatien har inga ikoner. Japan. Tack. Mannen. Nej, snälla, inte Danmark. Tack. Det här går bra nu. Bulgarien, stort. Vänta. Är det på riktigt de bästa länderna? Jag tror att det är de bästa länderna. Jag missar Finland. Fast det är inte värt det. Nej. För i så fall, vi lämnar det till Finland. Portugal. Det kan vara Figo. Det är inte Eusebio heller då. Maradona kan det vara. Mittfältare. Inte Crespo. Det är inte Sanetti heller, för jag hade den honom. Brasilien. Det kommer vara England. Okej, vi tar Brasilien. Det kommer vara England dock. Det är ingen där. Det kommer vara England. Ja, det kommer så vara England. Jag vet inte. Frankrike. Det kommer vara England, jag lovar. Tyskland. Det kommer vara England. Nederländerna. Det är ingen av dem. Spanien. Det kommer vara England. Det kommer... Är det Fernandinho så är det bra. Det är bra. Nej. Campbell är bra. Campbell är bra. Det är inte Ferdinand. Men moments Campbell. Campbell är bra. Kolla. Det är underbart. 500k. Det är så bra. Det är så... Yes! Oh my god. 2 moments of 2 möjliga. Vi fortsätter. Jag tror vi har typ 4 eller 3 stycken idag. Okej, så jag såg precis att denna SBC går på 400k. Och jag fick precis inte mer kemi. Okej, tack så mycket. CDMTCM då. Det jag hatar när det blir så. Det är uppenbart att det ska bli en till kemipoint. Men det blir inte det. Jag lämnar in denna. Och 86 är klar. Jag tänkte att det inte var jättevärt att ta med den också. Men här är tredje. Kanske sista. Vi vill se. Jag vill ha någon att skrika över. Jag vill ha någon ikon som bara kommer blow everyone's mind. Jag tror att jag gör 2 till faktiskt. Inklusive denna. Jag vill göra no reaction pack på detta. Vi kommer inte kunna nå det. Jag vill göra no reaction pack nu. Och sen efter det vill jag göra en till roulette. För roulette är ändå riktigt nice att göra. Det är riktigt bra koncept. Den som kom på det. Riktigt stor shoutout. Jag borde ha kollat det. För nu kommer jag bli copyright strikead. Brasilianare.
Det är Brasilien här. Det är bara så det är. No reaction pack. Det här är no reaction pack. Jag får inte reagera oavsett om det är bra eller dåligt. Nu kör vi. Han var med i Icon Swaps. Ja, det här är bara vanligt. Jag tror att det var Moments. Jag tänkte att Moments skulle vara bra. Uff. Ja, det här var lite stelt. Draxler åker in här. Och faktiskt Orsic också. 120 matcher. Det var länge sedan jag spelade med honom. Och sen resten. Jag har inte testat Draxler. Men jag kommer inte göra det heller. För att nu, i detta paketet, kommer vi få en Pelé Moments. Det blir en till CDMTC. Men jag tror att de är väldigt dyra också. Men 86 rated laget. Vi fick Rush. Bara Prime Rush. Inte ens Moments Rush. Moments Rush hade faktiskt varit helt okej. Jag har hört att det kortet är helt okej. Och jag menar, Moments Rush fanns ute i Icon Swaps. Vi får öppna ett megapaket nu. Det är inte ens, jag kommer inte ens få något bra ur detta megapaketet. Det är bara för att kunna få lite 85-84 rated. Vi får en board, det är ju alltid bra. Jag tror att vi satsar. Jag menar, statistiken ljuger inte. En utav en bra roulette-spelare-ikon. Vi kommer göra en till roulette nu. Och vi kommer få en brasilianer där. Det är bara så det är. Alltså jag gör inte reglerna. Jag hittar inte på, jag skriver inte reglerna. Det kommer vara en brasilianare. Jag kan inte säga något alltså, om det liksom. Kom igen nu, snälla var Moments brasilianare. Så, jag var lite rädd. Jag trodde först att det var en duplicate, men det var det inte. Jag hoppas att vi ens har öppnat den. Det är faktiskt inte säkert. Han kanske bara gick upp i rak. Tror ni att jag får någon riktigt bra idag? Ja, alltså jag börjar tappa... Det är lite, jag tog faktiskt inte Ryssland förra gången heller. Men det är bra, jag hoppas att det är en av de topp 9. Inte England var. Det kommer vara England nu när jag säger det. Jag vill inte ta Finland för det kommer vara Finland. Maradona. Det är, jag vet ändå vad som kommer vara det, men jag är ändå rädd. Så jag vet inte riktigt hur packlagen kommer vara nu. Vi har fått två hyfsade. Okej, en bra, en hyfsad. Och sen två väldigt dåliga. Sannolikheten för att vi får någon bra nu bör vara ganska hög. Jag tänker att vi gör en sista nu. Oavsett vad, det kan vara jättedåligt här. Det kommer vara sista. För jag vill inte heller lägga hela min klubb. Jag vill kunna ha någon möjlighet att göra någon stream. Vi har fortfarande 600k kvar. Så jag la såklart inte alla mina pengar på det. Men jag ska inte ljuga. Det börjar bli lite mörkt. Vi har vårt slutliga i compact här. Men klubben börjar bli lite tom. Hur många har vi öppnat? Vi har öppnat 5 stycken. 5 stycken har vi öppnat. Med detta så har vi totalt lagt 2 miljoner. Vilket betyder att alla spelare jag har investerat ligger i ikonpacks nu. Vi får tänka Larsson, vi har fått Campbell, Rush och Guardiola. Minst sagt har jag förlorat extremt mycket. Ett paket kostar 400 000 coins. Jag har gjort 5 stycken, vilket blir 2 miljoner. Vi har lagt 2 miljoner på dessa packsen. Jag tror att jag ska göra något specialare. Vi stänger av FIFA, går in och öppnar direkt. Vi är inne igen, jag stängde av hela FIFA och gick in. Jag kommer nu att göra något väldigt speciellt paket. Något som, jag tror inte att någon har gjort det förut. Vi ska göra ett PES-paket. Vi håller över 1, 2, 3, 4, 5 sekunder. Trycker så här. Så, går in på FIFA 20 igen. Vi scrollar över. Det här är vad jag kallar PES-paketet i FIFA 20. Snälla EA, snälla bara Brasilien. Brasilien, snälla. Brasilien, Frankrike, Nederländerna. Eller Skottland. Åh, snälla, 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 snälla! Cannavaro. Det är bara vanliga. Det är Cannavaro. Åh, det är... Vänta, hur många mittbackar har jag fått nu? Jag har 4 mittbackar. Vad ska jag... Jag menar, Cannavaro är minst sagt bra. Men det är inte det jag behöver. Cannavaro, 92, det är ändå den högsta vi har fått idag tror jag. Campbell, 91. Såklart Rush, Guardiola. Jag tror att vi spelar Campbell över. Ja, det är klart att vi spelar Moments Campbell över Cannavaro. Men nu har vi liksom 4 stycken mittbackar. Alla ikoner. Jag tror att det blir väldigt svårt för mig att göra en till, hörni. Det blir väldigt, väldigt svårt för mig. Men inte omöjligt. Vi kommer satsa allting på den här videon. Glöm inte tumma upp den här videon. Jag har lagt så mycket. Det här, vi kommer göra vårt sjätte ikon, prime ikon slash prime moments ikon paket nu.
Och jag kommer lägga allting jag har. Vi kommer knappt ha någon spelare kvar efter detta. Åh, vad gör jag? Det här är inte bra. Det här är inte bra. Vi kommer göra till sist ett sjätte paket. Vi lämnar in Rush, Eder Militao, det som kanske blir uppgraderade till mig. Jag vet inte varför jag lämnar in Piqué, Casemiro och Rush såklart. För sista, det här håller jag på med. Vi har gjort 6 stycken sådana här. Det sjätte. Det här måste vara extremt bra. Extremt. Vi har lagt 2 miljoner 400 000 coins på detta. Det är, allting leder till detta. Det här är det sista vi gör för den här videon. Jag sitter så konstigt just nu. Det här är vad jag kallar Road to Shaw-paketet. Han sitter alltså här i sina pair-kopplings. EA, snälla. För det första kan vi ha moments. Eller om det är en brasilianare så är det lugnt med att det inte är moments. Det där är shitcoden för att få en brasilianare. Snälla. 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 Sent forward. Vad öppnar jag precis? Jag svär att jag öppnar. Vad är en gång till. Jag trodde att vi hade ju save. Nej. Jag förbrukar all min packlack på det paketet. Vi fick Guedes. Snälla. Portugal igen. Snälla. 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 Sent forward. Sent forward. Ah, det är Kluivert. Moments Kluivert. Nej, det är n***en! Han är jättebillig. Jag har faktiskt kollat på att kanske köra på honom. 94, det är Moments. Han kommer inte att vara med i nästa spel. Men vi fick ju honom. Har inte han 5 så fel fot, va? Jag vet inte hur jag tycker om det. Jag är säker på att någon annan har fått något jättebra. Men, glöm inte, mitt mål är att få 22 000 prenumeranter innan FIFA 21 kom ut. Just nu, vi har fått upp 300 prenumeranter på en dag. Alltså, ni är så sjuka. Tack till alla som prenumererar. Och gå ner och kolla om du tror att du prenumererar. För alltså, ibland så bara försvinner din prenumeration. Lite konstigt där. YouTube och EA's fel faktiskt. Ni får ha sett bra nu, så ses vi nästa video. Ta hand om er och hej då.